Var det god lunsj? Ja. Nei, nei, det er ikke lov å si det. Det er, som sagt, skandinavisk standard på lunsjen. Nå går vi over på del 2 av programmet, og vi skal få 4 grupper som skal fortelle hvordan de jobber med problemer med forskjellige ståsted. Og siden jeg er en av de som skal presentere noe, så overtar da Eva fra det svenske ombudet møteledelsen på denne delen av møtet. Ja, och då är det tänkt att vi ska få 4 olika typer av arbetssätt presenterade för oss. Och vi ska börja med arbetsmiljöfrågorna. Danska Arbetsmiljöverket kommer att presentera. Och sen så småningom kommer vi få en presentation av en gemensam satsning från Norska ombudsmannen och Danska Arbetsmiljöverket. Sen blir det ett stort hotell som pratar om sitt arbete och till slut så blir det en arbetsgivarförening och fackförbund som berättar om sitt arbete. Men först ut nu är Danska Arbetsmiljöverket. Ja. Välkomna. Tack för det. Och ni kan alla höra mig, kan jag höra oss. Först tack för invitationen, för att vi måtte komma, och tack för några spännande inslag och så vidare. Vi ska fortälla lite om det danska arbetstilsyn, så den helt generella initiativer som handlar om sexuell chikane, eller hur sexuell chikane blir en del av det. Så den helt kort fortalt, vad är det arbetstilsynet gör i Danmark? Och man kan säga, i Danmark der ligger arbetstilsynets spillebane inom för arbetsmiljöloven. Det vill säga helt överordnat så ska det vara säkert och sundhetsmässigt försvarligt att gå på arbete. För att göra den här lite breda ramme mer användligt för både de tillsynsförande, för arbetsgivare och för ansatte, så har arbetstilsynet uppdelat området i en række kasser eller risikofaktorer. Och här där faller sexuell chikane inför 2 av de här kasser. Den första kasse är den, der handlar om våldsrisiko i arbetet, det vill säga våld, trusler, traumatiska händelser från externa kunder, klienter, borgare, patienter, allt sånt. Och här der förstår sexuell chikane som psykisk våld, och det är sådan vi behandlar det. Problemen här de utspringer ofta sådan är arbetet särlig art, det typiska arbete hvor man har tæt och hyppig kontakt med externa. Den anden kasse, det är den der handlar om krænkende handlinger og mobning internt på arbetsplatsen, det vill säga mellan ansatte eller mellan ledare och ansatte. Och här der har problemerna som regel väsentliga sociala dynamiker som vi också har hört lite om. Det er ofte præget af ind- og eksplosionsmekanismer, magtforhold. Så man kan sige overordnet, så den her opdeling, en væsentlig pointe ved den skelnen, det er, at der er forskel på, hvordan man forstår problemerne, og der er forskel på, hvordan man bedst arbejder med at forebygge problemerne. Derudover så i Danmark, så har den her skelnen, den har også en stærk historisk baggrund. I Danmark der sker udmøntningen af arbejdsmiljøloven i tæt samarbejde mellem arbejdstilsynet, det politiske system og mellem arbejdsmarkedets parter. Og der har man inden for de sidste 20 år særligt set en udvikling inden for den anden kasse, altså kassen med seksuel chikane internt på arbejdspladsen. Der blev der allerede i 2002 lavet en særregel, som eksplicit nævner seksuel chikane internt på arbejdspladsen. Og i 2015 der begyndte man at drøfte en udvidelse af området. Den udvidelse betyder, at vi inden for de næste par måneder vil kunne træffe afgørelser og have flere muligheder for at træffe afgørelser om seksuel chikane internt på arbejdspladsen. Altså det, der handler om mellem ansatte og mellem ledere og ansatte. Man kan sige, at på trods af den her udvikling, og det er jo en god udvikling overordnet set, så er det stadig en udfordring for arbejdstilsynet at få sagerne frem i lyset. Godt. I arbejdsmiljøloven der står også, at det er arbejdsgiverens ansvar at sørge for, at der er sikkerheds- og sundhedsmæssigt fuldt forsvarlige forhold. Men arbejdstilsynets opgave her er også vigtig og består rimelig meget i at understøtte arbejdsgivernes evne og mulighed for at løfte det her ansvar. Og det er noget, vi prøver at gøre, når vi er ude på tilsyn, og det er noget, vi prøver at gøre via påbud og andre reaktioner. Når vi er ude på det, vi kalder et risikobaseret tilsyn, som er sådan det generelle grundtilsyn, så er der fokus på at få afdækket de væsentligste eller de alvorligste risikofaktorer i det psykiske arbejdsmiljø. Og der falder seksuel chikane naturligt i den kasse.
Men vi kan også komme ud på sådan mere målrettet tilsyn. Det kan være på baggrund af en klage om seksuel chikane, eller hvis vi på andre veje, eller andre veje bliver bekendt med sager om seksuel chikane på en konkret virksomhed. Hvis vi så er ude på tilsyn og, sådan, og kan dokumentere, at der foregår seksuel chikane, så vil vi som myndighed reagere med et påbud. I sager om seksuel chikane inden på arbejdspladsen, så vil vi reagere med det, der hedder et rådgivningspåbud. Det vil sige, at virksomheden skal have fat i en autoriseret arbejdsmiljørådgiver, der skal hjælpe dem med at løse de her problemer. Derudover så vil et rådgivningspåbud, det vil også udløse en rød smiley til virksomheden. Det er noget, der er ofte lidt synligt. Og begge de her dele, både rådgivningspåbud og den her røde smiley, det signalerer, at der taler om et rigtig alvorligt arbejdsmiljøproblem. Og arbejdstilsynet vil altid følge op på, om der så også bliver handlet for at løse de her problemer, om problemerne faktisk bliver løst. Men som sagt, og som vi også har hørt tidligere i dag, så er det også sjældent, at sager om seksuel chikane dukker op på generelle tilsyn. Det er sjældent, at folk de bare fortæller om det, når vi er ude på tilsyn. Og selv på de mere målrettede tilsyn, for eksempel på baggrund af en konkret klage, så kan det være svært at få dokumenteret problemerne ordentligt. Og det er en stor udfordring som myndighed, fordi der er vi afhængige af at kunne indsamle tilstrækkeligt, vi er afhængige af at kunne indsamle relevante og aktuelle informationer om, at problemerne foregår, hvis vi skal kunne reagere med påbud. Så vi kan kun give påbud om aktuelle forhold, som kan konstateres, som kan dokumenteres ved tilsynsbesøgene. I forhold til det her med dokumentation, og selvom Arbejdstilsynet gør meget for at værne om anonymitet og vægter forhold om anonymitet meget højt, så er sager om seksuel chikane naturligt meget følsomme. Som vi også har hørt tidligere, så kan den enkelte, den skadelidte, kan være nervøs for konsekvenserne ved at stå frem. Hvad tænker mine kollegaer? Hvad tænker min chef? Har jeg selv været ude om det? Har jeg ikke fået sagt fra? Kan jeg risikere at blive fyret? Og tale om seksuel chikane er altså stadig svært at tale om, også når arbejdstilsynet de kommer på tilsyn. Et andet problem, som vi møder, og som vi typisk ser i brancher, som for eksempel hotel og restauration, det er, at skadelidte har forladt arbejdspladsen, og man kan sige, at problemet ikke er aktuelt længere. Og det er typisk i brancher, hvor ansættelsesforholdene er midlertidige, hvor de er løse eller usikre, eller hvor medarbejderne nemt kan gå ud og finde arbejde på en anden arbejdsplads. Noget af det, vi også ser som et problem, også i hotel- og restaurationsbranchen, det er, at der er en større andel af udenlandske medarbejdere, og at der ikke nødvendigvis er særlig stor tillid til myndighederne her. Der er ikke stor tillid til, at vi er der for at hjælpe. Så der kan man også være nervøs for at stå frem med de oplevelser, man har. På trods af de her udfordringer, så hvis de tilsynsførende får mistanke om, at der foregår seksuel chikane, når de er ude på tilsyn, så selvom at de ikke kan dokumentere det tilstrækkeligt til at give et påbud, så har de altid mulighed for at give skriftlig eller mundtlig vejledning om forebyggelse og håndtering af seksuel chikane. Og i det hele taget kan man sige, at de her barrierer, som vi oplever omkring seksuel chikane, betyder, at Arbejdstilsynet lægger rigtig meget vægt på vejledning om forebyggelse, på vejledning om håndtering. Og vi prøver at have blik for forskellige niveauer, altså både individniveau, arbejdspladsniveau, brancheniveau og sådan helt overordnet samfundsniveau. Men igen, generelt, så det er en stor udfordring at få sagen frem i lyset, og det er en stor udfordring at få dem dokumenteret tilstrækkeligt. Vi prøver at imødekomme nogle af de her barrierer ved at have forskellige indgange til at få kendskab til sagerne, og til at understøtte forebyggelse og håndtering. I 10 år nu så har vi haft en særlig hotline om mobning og seksuel chikane internt på arbejdspladsen. Og det er en hotline, hvor der sidder kompetente medarbejdere klar til at give telefonisk rådgivning, om forebyggelse og håndtering af sager. Og det er alle, der kan få hjælp her. Det er arbejdsgivere, der kan ringe ind. Det er ansatte, der kan ringe ind. Det er folk, der selv er udsat for seksuel chikane. Det er folk, der vidner til seksuel chikane. Og det er pårørende. Her der kan man også få hjælp, hvis man vil klage til Arbejdstilsynet over en konkret sag. Man kan sige, at de seneste tal peger på, at der i gennemsnit er 40-70 opkald om måneden til den her hotline, så den bliver brugt. Man kender den.
Til gengæld er det kun 1-2 af de her opkald, der handler om seksuel chikane. Men heldigvis kan man sige, så Arbejdstilsynet langt fra den eneste spiller på banen, når det handler om seksuel chikane på arbejdspladsen. Og det har vi i hvert fald også fået bevist her i dag. Så via vores hotline, der kan man også få hjælp til, hvor man ellers kan henvende sig. Det kan være til ligebehandlingsnævnet, det kan være til politiet eller fagforbundene. Derudover så har vi tydeligt opfordret de forskellige brancheforeninger til at have fokus på emnet. Og der er mange af dem, der har fulgt op med at udvikle brancherettet materiale om forebyggelse og håndtering. Med seksuel chikane er det også vigtigt at komme sådan lidt bredere ud, og generelt så tænker Arbejdstilsynet, at dialog og kommunikation er et vigtigt virkemiddel. Forebyggelse og håndtering, det sker bare bedst med virksomhederne, når de ved, hvad det er, de skal gøre. Vi har i 2015 afholdt en konference om emnet, som blev afholdt i samarbejde med arbejdsmarkedets parter, og som afløber på den konference blev der udviklet en pjæse om forebyggelse og håndtering. Den ligger på vores hjemmeside, hvis der er nogen, der er interesseret i det. Vores hjemmeside har vi også haft et kig på og har opdateret, så man nemmere kan finde relevant materiale om seksuel chikane. Og vi har også sideløbende haft flere kampagner her, særligt det seneste år, kan man sige. Kampagner, dialog, for eksempel på Facebook. Ja, og sådan, man kan sige, det sidste nye, det er, at vi i øjeblikket er i gang med at lægge sidste hånd på en ny vejledning. Det er den, som jeg startede ud med at fortælle, den her udvikling af kasse 2, den der handler om seksuel chikane, blandt andet internt på arbejdspladsen. Der er ved at blive lavet en ny vejledning, som handler om forebyggelse og håndtering af krænkende handlinger, herunder mobning og seksuel chikane på arbejdspladsen. Og som i de fleste andre initiativer, som jeg har nævnt her, så har vi haft inviteret arbejdsmarkedets parter ind i det arbejde, så vi sikrer, at det er en vejledning, som bliver taget godt imod, at det er en vejledning, som kommer til at blive forstået og brugt ude på arbejdspladserne. Men jeg håber sådan at have fået sagt helt overordnet, at vi er opmærksom på, at der er rigtig mange udfordringer i forhold til at få afdækket og dokumenteret seksuel chikane. Vi prøver at imødekomme de her udfordringer på forskellige måder, men der er også nogle ting, som vi kan blive bedre til. Og det vil jeg da Carsten fortælle lidt mere om. Det er et svært område. Der er ingen tvivl om, at det her er et sted, hvor vi løbende skal prøve at blive bedre. Vi skal prøve at løbende blive bedre i Arbejdstilsynet, og vi skal også løbende prøve at blive bedre til at samarbejde med de andre aktører, der er på området. Og det, man kan sige, der er helt sikkert, det er, at der er et stærkt både politisk og arbejdsmiljøfagligt ønske om at nedbringe, hvad kan man sige, reducere forekomsten af seksuel chikane i Danmark. Der er vi jo i samme båd i Danmark, Norge og Sverige. Kunsten er så at finde ud af, hvordan det er, vi gør det. Jeg tror også, du sagde, Claus, indledningsvis, vi skulle ikke snakke så meget om, at det her det er svært, men mere også om, hvordan er det, vi gør det. Men jeg tror ikke, vi kan heller ikke helt undgå at komme til at sige lidt om, at det er faktisk lidt svært at håndtere det her. Og Arbejdstilsynets rolle i det her, sådan som vi ser det, den er sådan trefoldig. Vi skal kommunikere omkring det her. Vi skal sørge for at lave noget effektiv kommunikation, som kan forstås og bruges af virksomhederne. Vi skal sørge for, at der er en effektiv regulering af området, lovgivning, som man kan forholde sig til, og som er klar og tydelig, så man ved, hvad det er, hvilke krav det er, der bliver stillet til hvem. Og så skal vi også føre tilsyn med det her område. Det er så også vores opgave at sikre, at den lovgivning, der er, og de krav, der bliver stillet, at de rent faktisk bliver efterkommet. Og det sidste i forhold til at føre tilsyn, det er noget af det, vi også kigger på, som vi gerne vil blive bedre til. Vi skal være rigtig dygtige til at identificere og håndtere det, når vi kommer ud på tilsyn og kan se, at der er et problem. Og det er rigtig svært. Og det er svært, fordi at vi har svært ved at tale med hinanden om det. Vi har svært ved at tale med de folk, der bliver udsat for det. Vi har svært ved at få det for en dag, når vi kommer ud på et tilsyn. Og man kan sige, før vi kommer ind til en situation, hvor vi kan tale om problemet, er det rigtig svært at løse problemet. Og en del af den evne, som vi gerne vil have, det falder selvfølgelig tilbage på Arbejdstilsynet. Vi vil gerne løbende blive bedre til at tale om de ting, også de ting, som er svære. Og en anden, hvad kan man sige, et andet greb i det, det er også den her samfundsmæssige udvikling om, at det her tabu, det skal nedbrydes, som man så må sige. Og det er jo sådan set noget af det, vi er i gang med her i dag at gøre. Og jeg synes, der er håb forud, hvis man kigger sådan tilbage i tiden og kigger på nogle af de beslægtede problemer og i psykisk arbejdsmiljø, f.eks. mobning. Godt ved, at det har taget tid, men der er sket rigtig meget med det her emne efterhånden, så man er begyndt at adressere det tydeligere. Og det tror jeg, det er den samme bevægelse, vi er i gang med at kigge på med seksuel chikane, og det er rigtig positivt. Så det er sådan set noget af det vigtigste, vi også tager med til fra den her konference.
det er jo, vi skal tage med tilbage, at det skal blive med at få talt om, så vi kan få det ud og gøre det et fælles problem, og ikke noget, som den enkelte skal gå og tumle med for sig selv. Den sidste anden pointe, jeg vil komme med, sådan set fra et myndighedsperspektiv, det er, at på de arbejdspladser, hvor vi ser et generelt godt psykisk arbejdsmiljø, der ser vi sjældent problemer med seksuel chikane. Der er noget med, hvis man har en god og tillidsfuld atmosfære, hvor man taler om de problemer, der er, så opstår de her problemer ikke, eller så bliver de taget langt, før de bliver til et reelt problem. Så det er også et andet pointe, som set fra et myndighedsperspektiv er vigtigt at give videre til jer i dag. Tak for opmærksomheden. Tak, Patricia og Karsten. Om det blir lite tid över efter de här fyra presentationerna så kan vi också möjligen ta tid för frågor, men det är ett tajt schema, så att nu så bjuder vi in Klaus på scenen, inte som konferensier längre utan som presentatör av ett projekt tillsammans med Trine Hammer från Norska Arbetsmiljötillsynet. Varsågoda. Hej, Mirka, alla hör. Du virker så digg, da. Du står for nærmere, Klaus. Virker jeg, da? Virker jeg, var deilig å le litt, ikke sant? Det er veldig flott å være her i dag. Vi kan lære av hverandre og ta med oss hverandres erfaringer. Det er helt supert. Klaus og jeg skal snakke litt om det norske samarbeidet mellom Arbeidstilsynet, LDO, og partene i Arbeidstilsynet. Jeg bare tenkte jeg skal si litt om utgangspunktet vårt. Og det er det at vi startet jo ikke dette med MeToo, vi startet i 2016. Og jeg så jo dette fra ombudets side, og noen i Arbeidstilsynet så det fra deres side. Og vi har da, når vi ser på trakassering, så ser vi det som et likestillingsspørsmål. Og de så på som et arbeidsmiljøspørsmål. Men det er jo, henger jo veldig nøye sammen. Og da var det jo det at vi visste at det var høye tall for opplevd seksuell trakassering. Det hadde vi gjennom den store arbeidsmiljøundersøkelsen. Og så visste vi at når vi var ute og kurset folk, så sa vi at vår definisjon av trakassering er en annen enn Arbeidstilsynets. Veldig, veldig frustrerende hvis du tenker at de som skal få råd, og så sitter to statlige etater og sier forskjellige ting. Vi visste at det var veldig, veldig dårlig opplæring om dette. Altså, dette ble ikke behandlet, det vi kaller HMS-arbeid, er det et ord som brukes i andre land? Altså, det vi kaller helse, miljø og sikkerhet, at du skal forebygge arbeid, altså sikre gjennom forebyggende arbeid. Og det var ikke noe lovpålagt opplæring om trakassering, og det var heller ikke godt forankret. Sånn at både når vi møttes i 2016, for det var da vi møttes, så var det på utgangspunkt at begge etater hadde identifisert et problem som ingen av oss tok tak i. Det var utgangspunktet vårt når vi startet samarbeid. Som du sa, Klaus, vi møttes i 2016, vi møttes tidlig i 2017 og begynte å snakke sammen. 8. mars i fjor så lanserte Fafo en rapport bestilt av LO som ble gjort blant medlemmene. Det var Mona som gjorde den, da. I hotell og restaurant. om de har opplevd seksuell trakassering. Vi hadde også en rapport fra tidligere, som vi har brukt mye i Arbeidstilsynet, som også Fafo gjorde i 2014, som også sa noe om seksuell trakassering. Så vi hadde et godt grunnlag for samarbeidet som vi hadde lyst til å inngå. Vi hadde også en samarbeidsavtale fra før av, Arbeidstilsynet og LDO. Det var, for å være helt ærlig, en avtale som kanskje ikke alle kjente like godt til i Arbeidstilsynet i hvert fall. Den var litt sovende, for å kalle det sånn, og kanskje ikke så operativ og konkret. Men heldigvis, 8. mai 2017, så fikk vi etablert en formell samarbeidsavtale mellom LDO og Arbeidstilsynet. Og denne avtalen som ble jobbet fram var mye mer konkret og operativ enn den tidligere hadde vært. Og den la jo da grunnlaget for at vi hadde en felles prosjektgruppe med ansatte fra både Arbeidstilsynet og LDO. Vi skulle jobbe fram en felles definisjon på seksuell trakassering.
Vi skulle lage en felles veiledning, og vi skulle også føre tilsyn på temaet i bransjen. Og LDO skulle starte å lage noen pilotkurs om forebygging av trakassering og seksuell trakassering. Samtidig underveis så etablerte vi et samarbeid også med partene i arbeidslivet, som har vært veldig viktig for den jobben som gjort nå. Ja, vi har hatt noe som heter et treparts bransjeprogram i utelivsbransjen, som skal jobbe mot arbeidslivskriminalitet, som også identifiserte seksuell trakassering som et problem. Og når vi kom, når vi satte oss sammen, så viste det at vi at det var fra begge parter det vi felles ønsket å jobbe sammen. Og det har gjort arbeidet veldig mye mer effektivt. Så kom jo da i oktober 2017 MeToo. Og det er litt viktig å si for oss er at når vi startet denne avtalen, så var det utelivs- og overnatting- og serveringsbransjen vi samarbeidet om. Og det var ikke fra vår side et ønske om bare å jobbe i denne bransjen, men det var det eneste døren som var åpen på den tiden, før MeToo, hvis dere skjønner det. Ingen andre ville egentlig ta tak i det. Det var denne bransjen vi klarte å komme inn med etter samarbeidet. Og når MeToo kom i oktober 2017, så var jo både Arbeidstilsynet og vi godt i gang med arbeidet. Og da opplevde vi jo en eksplosjon i interesse for det arbeidet vi gjorde. Og det har ført til at det arbeidet vi har blitt enige med å gjøre, har jo blitt mye mer generelt enn det vi startet med. Men det synes jeg litt gøy å vise da, at faktisk overnatting og servering, altså hotellrestaurant, har gått foran i dette spørsmålet. Og det har jo selvfølgelig også gjort at vi slipper å forklare folk så mye at dette er et problem. Så det var en interessant ting. Det er veldig, når du jobber med likestilling, så er det ikke så ofte du føler at alle er interessert i deg. For å si det rett ut. Jeg vet ikke hvordan det er for dere som jobber med arbeidsmiljø, for oss er det ikke sånn. Men for en gang skyld så følte vi oss veldig populære. Når vi startet vårt samarbeid og satte oss sammen, så var noe av det første vi fant ut er at vi har ulike definisjoner på hva seksuell trakassering er. Og det mente vi alle, det var en utfordring, og her må vi klare å få til noe felles, så vi er samstemte og omforente om hva seksuell trakassering er. Det betyr jo at hvis du gikk inn på den ene etatens sider, så fikk du en opplysning. Hvis du gikk inn på den andre etatens opplysning, så fikk du det andre. Og det var fordi vi håndhevde forskjellige mandater og lover. Men det er jo ikke mulig å få noe fornuftig til det hvis du skal sitte på en bedrift og finne ut hva du skal gjøre. Så da tenkte jeg, da må vi gjøre jobben, i stedet for at de skal tilpasse seg til våre etaters mandater. Det er litt tungvint. Da vil det jo være avhengig av hvem du kontakta i forhold til hvilket svar du fikk. Og det, ja, det som har vært forvirrende og har vært ulikt, er at for at det skal være trakassering, så må man være utsatt for negative handlinger gjentatte ganger over tid, og at det skulle være en ubalanse i styrkeforholdet. Det var det Arbeidstilsynet hadde i sin definisjon, som ikke LDO hadde. Og her hadde vi en jobb å gjøre i forhold til å få til dette på en felles måte, som omfattet våre begge lovverk inn i en felles definisjon. Og den jobben tok Sjoris og Yvonne fra hver sine etater, LDO og Arbeidstilsynet, og formulerte en ny felles definisjon, som vi også fikk forankret hver hos oss, og det var enighet om at dette går vi for og er omforente. Så det som er viktig er det vi er enige om, altså det trenger ikke være gjentagende over tid, og det trenger ikke være ulike styrkeforhold for at det skal være trakassering. Jeg bare må si det veldig interessant er at når vi begynte å jobbe med det, så viste det seg faktisk at vi var ikke uenige. Det var bare at den definisjonen som stod på sidene til Arbeidstilsynet var litt gammel, sånn som jeg har skjønt det. Det var jo sjokket for oss. Men uansett så er det et utrolig godt utgangspunkt og en god plattform for oss å ha når vi jobber med seksuell trakassering. Og også i forhold til når arbeidsgivere og ansatte et cetera kontakter oss, så får de samme svar. Det kan vi kanskje si med hele dette samarbeidet, at vi synes det er veldig viktig at statlige etater som oss
Vi skal ikke kreve at folk skal tilpasse seg våre mandater. Det er vi som skal tilpasse oss vår veiledning til de som skal gjøre jobben der ute. Det kan vi jo kanskje si. Vi er enige. Ja. Så da fikk vi, når vi hadde fått definisjonplass, så hadde vi også begynt å jobbe med en felles veiledning. Og i samarbeid med partene i bransjen så lagde vi da kampanjen og veilederen som heter «Sammen setter vi strek for seksuell trakassering». Det er derfor alle har fått en pin med en strek på. Det ligger noe på bordene dere kan ta med av. Og det var egentlig det budskapet vi har, at det går an å sette en strek, altså det går an å stoppe det. Og dette var litt den positive budskapet. Og vi tenkte ganske mye på at dette er jo mye kompliserte ting og gråsoner, så derfor måtte vi være veldig tydelige i kommunikasjonen. Så en av de grepene jeg ikke skal snakke om nå, som vi har gjort, er at vi har skjønt at hvis vi skal lære folk om dette, så må de få dilemmaoppgaver. Det er litt sånn som disse vignettene som er brukt i studien. For folk må lære seg å se hva som gjør noe alvorlig, eller vanskelig, eller trakasserende og ikke. Og vi kan ikke stole på at folk skjønner det. Når vi har gjort det, så må de også vite hva skal du faktisk gjøre. Og der har vi da i denne veilederen som ligger på nettet, så har vi delt inn vår veiledning i 6 tiltak. Vi kalte det grep før, men altså 6 tiltak. For hva er det du må gjøre? Og så er det da en veldig kort, ikke ordrik, en kort veiledning hvordan du gjør det. Og det første alle arbeidsgivere må gjøre, eller alle arbeidsplasser i samarbeid med de ansatte, er hvor er risikoen? Og da må du gjøre det på den arbeidsplassen hvor det skjer. Hvor stor risiko har vi? Og der har vi laget et skjema hvor vi definerer hva du skal se etter for som, er som øker risikoen for trakassering. Dere får gå inn på veilederen, det er veldig enkelt. Og når mange av disse risikofaktorene kommer opp på hverandre, da er det grunnlag for å gjøre mer tiltak. Hvis det er få risikofaktorer, gjør du færre. Det er det første grepet. Det andre grepet er det som noen har snakket om, folk har snakket om sexinfisert kultur, tøff kultur, er at vi mener at arbeidsplassen må sette en standard for hvordan man oppfører seg på jobben. Du kan ikke overlate det til hver enkelt, og det kaller vi da regler for oppførsel. Og der er vi veldig konkrete på det, hva reglene er. Og vi sier sånn, du skal ikke kalle noen for hore og homo, du skal ikke kommentere på kroppen, du skal ikke gjøre seksuelle tilnærmelser på jobben. Vi sier ikke alle må ha disse reglene, men du må være så konkret. Det skal ikke være sånn, du skal være snill og grei med kollegaene dine, for det skjønner ikke de som ikke er snille og greie. Det tredje er, når du har fått det på plass, så må du også alle ha klare rutiner for håndtering som er kjent før det skjer. Og der har advokaten fra Danmark snakket veldig godt om det. Det har veldig kort tidsspenn, og man må kunne gjøre det. Det ligger i veilederen. Så har vi sagt tiltak 4 er, brudd må føre til reaksjoner. Det har vi sett et problem, er at selv om man har kommet frem til en sak, så er man redd for å gi det konsekvenser. Det må man ha snakket om, både for gjester og mellom kollegaer. Vi snakker om lederansvar, og det siste grepet er det vi gjør i dag, det å snakke sammen om disse tingene. Det tror vi har en enorm effekt å ha en åpenhet hvor folk vender seg til å bli snakket om, for da tar de fleste signalene. Denne veilederen ligger nå ute og ble lansert i sommer. Den er nettbasert, heter settestrek.no, kan gjerne oversettes til andre land og tilpasses andre land. Den er spisset på hotell- og restaurantbransjen med veldig konkrete eksempler, men den brukes nå i hele arbeidslivet, og vi har undervist Universitetet i Oslo med samme veileder, og det fungerer like godt. Så det er blitt generelt. Og nå, i disse dager, så er Trine og jeg og Shurish og flere ute, og har kurs i hele landet, 3 timers gratis kurs for arbeidsgiver og tillitsvalgte, og det skal vi fortsette med også i 2019. Arbeidstilsynet har ikke hatt det helt øverst på agendaen tidligere, seksuell trakassering. Det har ikke vært en så spisset særskilt innsats på dette temaet tidligere. Og de tallene vi satt på om hvordan tilstanden var i bransjen, de var ikke representative i det hele tatt, fordi at vi har rett og slett gjort for lite av det. Vi kan være ydmyke på, som det har vært nevnt tidligere i dag, at det her er vanskelig å snakke om. Det kan være ubehagelig å snakke om, selv for inspektørene i Arbeidstilsynet. Det er
lettere å kanskje kontrollere maskiner og utstyr enn det er å kontrollere seksuell trakassering som tema i et tilsyn. Så det har vært en utfordring. Vi har, for å ta tak i det, så har LDO og vi hatt kurs for inspektørene i Arbeidstilsynet før de skulle ut på tilsyn, for å trygge de og gi de kunnskap og kompetanse på området før de gikk ut i tilsyn. I år så har vi hatt seksuell trakassering som et tema i 300 tilsyn, og det vi fant er at det er 50% av virksomhetene som mangler rutiner på dette området. Det er en alvorlig situasjon, og det er også en av årsakene til at vi har disse kursene rundt omkring, og vi har laget denne veilederen som skal være et praktisk verktøy for virksomheten til å gjøre denne jobben og sette i gang arbeidet på sin egen arbeidsplass. Jeg bare lyst til å nevne at vi lagde et eget nytt kontrollpunkt som vi brukte i disse tilsynene, hvor vi hjemla at vi kunne gi pålegg til virksomheten hvis de ikke hadde rutiner på plass for å forebygge og håndtere seksuell trakassering. Får jeg ta veldig fort, for jeg ser Shorish begynner å bli utålmodig der, siden jeg møter den. Å, det er herlig! Jeg bare sier, jeg mener at samarbeidet har gjort at vi har fått mye bedre resultater. Fordi vi har lært av hverandre, snakket sammen, samordnet våre virkemidler. Men det er sånn at hadde vi ikke hatt engasjerte enkeltpersoner her, på begge, både hos arbeidstilsynet og ombudet, det hadde vært vanskelig å få det til. Men hvis vi heller ikke hadde fått, men når vi hadde det, så fikk vi også forankret i sentral ledelse. Så her i Norge har arbeidet startet litt fra bunnen og opp, men jeg føler også at det har vært en veldig støtte fra det på toppen. Jeg synes også det er utrolig viktig å poengtere at denne forpliktelsen må forankres hos sentral ledelse også, så ikke vi står alene om den forpliktelsen til samarbeid. Og at samarbeidet må konkretiseres og være tydelig. Ja. Og samarbeid med bransjen, nå er det jo flere som, dere hørte jo Kristin Krohn Devold i starten. Det er at gjennom å ha et godt samarbeid med bransjen, så prøver vi ut ideene sammen, og så blir vi bedre sammen. Så der synes jeg det har vært, i dette samarbeidet, vi startet vårt samarbeid, men vi har vært mange flere parter enn oss i hele et arbeid. Og så er det lov til å si at vi er stolte av samarbeidet vårt, og det vi har fått til. Ja. Ja. Tack så hemskt mycket Klaus och Trine. Ni hörde tidigare FAFO-rapporten talade, eller i FAFO-rapporten rättare sagt, så talade man om vikten av att ha tydliga riktlinjer och rutiner. Och nu kommer vi få höra från en stor arbetsgivare i Skandinavien, det vill säga Scandic Hotel. Ett arbete med policies och riktlinjer och rutiner och liknande saker. Varsågod, välkommen Elin Ekroll från Scandic Norge. Tusen tack, Arno Klicke här. Der var jeg. Ja, tusen takk for at vi får lov å komme. Og ja, skal vi bytte? Skal vi bytte? Så da må du bytte, for det har ikke... Skal vi bare bytte? Tøyeblikk. Så ikke jeg fortsetter på din presentasjon. Tusen takk for at vi får lov å komme og fortelle litt om hva vi jobber med i Scandic. Det er et viktig tema, og det har vi hørt av veldig mange gode inspirerende talere før i dag. Jeg skal også forsøke å si litt om hvordan man skal forvandle policy til praktisk arbeid. Det var litt bestillingen, og det er jo kanskje det vanskelige da. I Scandic så er vår viktigste ressurs, det er vår kultur. Og våre medarbeidere. Vår arbeidsplass skal være en trygg arena med like muligheter for alle. Og som rettesnor for dette så har vi vår Code of Conduct. Med tilhørende policies, regler og verdisett som omhandler hvordan vi skal behandle hverandre, våre gjester og samfunnet rundt oss. Dette involverer oss alle på alle nivåer i organisasjonen. Og vi jobber systematisk med det gjennom hele året, hele årshjulet vårt.
og vår diversity og inclusion policy er forutsetningen eller underlaget om dere vil for som gir oss det fellesskapet, forståelsen og gjensidig respekt for hverandre som kolleger og som mennesker. Og jeg har lyst til å vise dere der først målet er jo mindre diskriminering, mindre konflikter og også mindre trakassering og færre tilfeller av seksuell trakassering. Så jeg har med en liten film som viser litt hvordan vi jobber med diversity og inclusion. Så skal vi se om jeg får denne linken til å virke. Har vi jobbet litt med her? Du kan ikke be om hjelp fra meg. Nei, nå. Diversity er, at vi er en bid af det samfund, som er omkring os. Vi har mange forskellige medarbejdere. Fra indland, fra udland, unge som gamle, nogen på uddannelse, nogen der har været her lang tid, og mange også praktikanter, som prøver joblivet her. Det er, at muligheden for at jobbe med ulike køn, folk fra andre lande, folk med specielle behov, folk som kommer lidt overalt fra verden. Inclusion er at få folk til at arbejde sammen mod samme mål og ligesom tage hand om de idéer, som folk har og udføre det på det bedste sæt. Alle samarbejder med vandre. Liksom alla hjälper varandra. Även jag är där uppe på konferens. Det liksom, vem som helst från restaurangen här kan komma upp och hjälpa mig. Alla från receptionen. Jag bara vill hjälpa. Alla är liksom med varandra. Det är det som är bäst samarbete. Group teamwork. Visst vi är inklusiv och för hinanden så vi kan vara mer tålmodiga och för hinanden förstående. Vi kan arbeta bättre samman. Och det resulterar i att vi leverar oss. Bättre resultat. På ett så manfoldig, som diverse arbetsplats, det kan förekomma utfordringar, bättre kommunikation. Och det löser vi, eller gör det lättare för oss, genom några hjälpmedel som vi har i avdelningen. And during the practice, of course, I'm nervous because I don't know anything here. I'm new in Denmark, but through my chef in housekeeping, she learned us a lot or trained us a lot, show us books with pictures how to do the rooms step by step. iPad er jo et jättebra redskap. Det er jo veldig let, det er jo billedbaseret. Man behøver ikke at læse sig så mye, så det er veldig let for personalen at anvende de her iPads, som vi har i dag. Det bliver en bid på rejsen for mange mennesker, og en meget vigtig bid på rejsen. Mange kommer her fra en helt anderledes baggrund, og fra et andet land måske, og får deres første arbejdsoplevelse, deres første joboplevelse her, og rejser måske om nogle år med en meget stor erfaring og et meget, meget fint netværk og med nogle nye kollegaer. Og det er fantastisk at opleve at se forskellen fra, når de starter her, og til den dag, de rejser, og vi siger farvel og synes, at det har været en fantastisk tid. Av vår diversity i Scandic, og gjennom langsiktig holdningsskapende arbeid som denne filmen gir ett inntrykk av, så legger vi det fundamentet som er en viktig del av vår kultur. Så hvordan tar vi da dette videre fra policy til praktisk arbeid? Vi fokuserer på holdningsskapende arbeid, forebygging, identifisering og håndtering av da, i dag så snakker vi mest om seksuell trakassering, men også alle andre tilfeller av trakassering og diskriminering. Vi opplever at det er viktig å ha klare rutiner og retningslinjer på alle områdene.
När det gäller holdningsskapande arbete så fra vår kulturplattform An Inspiring Nordic som beskriver vår identitet genom våra värderingar Be You, Be Caring, Be Bold and Be Pro och vårt ledarskapskompass som ni ser här som beskriver då vad slags ledaradfärd vi önskar och främmelska i Scandic Empower, Build Trust, Collaborate och Inspire så jobbar vi med workshops, samlingar i alla avdelningar i organisationen. Vår identitet går som en röd tråd genom allt vi gör. Vi stöttar också upp om branschinitiativene som Not on the Menu som var en väldigt bra initiativ för fjol som kanske vi kan göra i år igen. Och upplever att det är viktigt. Förebygging är väldigt viktigt. Och allra viktigast är att säkra en öppen dialog med medarbetarna. Det är det ju många som har sagt för idag också. Det gör vi bland annat genom årlig medarbetarundersökelse som heter Voice. Den är anonym och den har vi hållit på med i många år och där ställer vi också direkta frågor om diskriminering och trakassering. Tätt uppföljning av medarbetarna också via medarbetarsamtal som heter Perform hos oss som per idag är en årlig, halvårlig företeelse som vi ser att vi ønsker kanskje å ha enda hyppigere. Og det er nettopp det med å sikre en åpen dialog med ledere også, ser vi som veldig viktig. At ikke bare blir vi på hovedkontoret eller HR som jobber med dette. Når vi så avdekker tilfeller da, hvordan håndterer vi det? Da er vi opptatt av at håndteringen skal være trygg og grundig. Vi tar alle saker på alvor. Og i de tilfellene vi har hatt de siste, så er det enten vært jeg eller min sjef, administrerende Svein Arild, som har vært ansvarlig for å sikre håndteringen. Litt også fordi at det er mange ledere som aldri har vært borte i det før, og det er viktig at vi håndterer alle sakene riktig fra første stund. Vi gjør alltid en grundig utredning. Vi opplever at dokumentasjon er viktig. Og et veldig viktig prinsipp for oss er at vi møter alle parter med medmenneskelighet. Uavhengig av om de er anklager eller anklaget. Kommunisere tydelig hva som skal skje og til hvilken tid, også veldig viktig etter vår erfaring. På samme måte som vi behandler våre gjester med respekt og omtanke, så forventer vi det samme tilbake. Vi har null toleranse for trakassering og diskriminering, uavhengig om du er gjest eller om du er medarbeider. Vi har heldigvis vært få tilfeller av når gjester trakasserer våre medarbeidere, men grundig rutine for oppfølging gjelder alltid uansett situasjon. I noen av de få tilfellene vi har hatt de siste årene, så har hvor en gjest har trakassert våre medarbeidere, så har en konsekvens vært at de ikke lenger er velkommen som gjest hos oss i Scandic. Avhengig av alvorlighetsgrad så vurderer vi selvfølgelig også politianmeldelse. Og er arrangementet i regi av arbeidsgiver, så tar vi alltid kontakt med denne og sikrer at det blir gjort en videre oppfølging også hos arbeidsgiver. Men nok en gang, her også er det viktig for oss å opptre ordentlig og medmenneskelig mot alle parter. Vi har også et eget whistleblowing eller varslingssystem som er anonymt. Det kom på plass for snart 2 år siden. Der kan ansatte melde frem all uønsket adferd. Den er helt anonym og ligger lett tilgjengelig på nett og på også vårt intranett, eller hva vi kan kalle det, som heter Fuse. Ansatte kan også kontakte nærmeste leder, verneombud eller HR, når som helst. Og på Fuse, da, som er vår, hva skal kalle det, interne Facebook, kan man finne informasjon om disse sakene og også kontaktinfo. Jeg skjønner at jeg prater veldig fort, da, for jeg har god tid. Til sist vil jeg bare si at hvert tilfelle av seksuell trakassering er ett tilfelle for mye. Vi i Scandic håper jo at vi gjennom gode rutiner, holdningsskapende arbeid og ikke minst ansvarlig håndtering, at vi har lagt et godt grunnlag for at dette skal bli et stadig mindre problem i vår bransje. Takk skal du ha. Jag har faktiskt någon minut kvar här innan nästa och då tänkte jag bara passa på att fråga dig det här med att förankra i praktiken. Hur ser ni till att det kommer ner till de lokala
enheterna och cheferna och så. Hur informerar ni neråt så att det omfattas av alla? Om hur ni ska hantera? Ja, de här riktlinjerna och rutinerna och policies och så. Ja. I Scandic så er vi gode på workshops. Det er kanskje ikke alle GM-ene våre som er like glad for det tar mye tid, men vi er veldig opptatt av å sikre at alle ledere får muligheten til å diskutere med andre ledere, og med HR eller med ledelsen, og bli kjent med hvordan man skal håndtere disse sakene. I fjor, MeToo kom litt sånn brått på oss også, og da kom det jo veldig mange ledere som hvor finner vi det? Er det ikke tilgjengelig? Og da fikk vi jo gått gjennom igjen våre rutiner og se at jo, hvor ligger det? Hvor er det tilgjengelig? Og hvordan sikrer vi at alle vet hvor de finner det? Så det er viktig. Og det, nå har vi jo akkurat da i fjor i november lansert da dette nye infokanalen vår, som da heter Fuse, men er som en slags Facebook, men intern, hvor ledere kan finne verktøy for hvordan de skal gå fram inne i en egen lederportal. Også medarbeiderne kan finne hva de ikke skal finne seg i, og hva som er våre verdier. Og, ja. Jättetack så mycket för det, Elin Ekroll. Vi har ju pratat mycket hittills om vägledning och det presenterades också den norska vägledningen på LDOs hemsida. Det finns ju även andra verktyg för att öka kunskapen och aktiviteten på området. Nu kommer vi få ta del av ett annat sådant verktyg, nämligen en gemensam webbutbildning från de svenska parterna på hotell- och restaurangarbetsmarknaden. Lina Tirell från Visita och Annika Hedbrandt från Fackförbundet Unionen. Varsågoda. Hej. Tack så jättemycket för inbjudan hit. Jättekul att få vara här. Lina Tirell heter jag och jag jobbar som arbetsrättsjurist på Visita Svensk Besöksnäring. Vi organiserar hotell- och restaurangföretagare men också andra företag inom besöksnäringen såsom kaféer, campingar, nöjesparker och skidanläggningar. Vi har över 5000 medlemsföretag och de finns på över 7000 arbetsplatser runt om i Sverige. Vi är ju precis som i de skandinaviska länderna, eller vi har många unga med medarbetare, över 30% är mellan 16 till 24 år. Det är en bransch där man får sitt första jobb och vi har en majoritet av småföretagare som våra medlemsföretag hos oss. Många är inte så stora som Scandic som ju är ett av våra medlemsföretag utan använder oss på Visita som sin HR-organisation och vänder sig till oss i just de här frågorna. Och vi är som sagt involverade till väldigt hög grad när det förekommer sexuella trakasserier på arbetsplatserna. Jag är här idag för att berätta om Schysst vardag som är en webbutbildning, en utbildning på nätet som handlar om organisatorisk och social arbetsmiljö. Den tar sin utgångspunkt i föreskrifterna om organisatorisk och social arbetsmiljö men har sitt särskilda fokus på kränkningar och sexuella trakasserier både från gäster och eller mellan då kollegor emellan eller kollega chef. Det här är ett partsgemensamt projekt som vi tog fram tillsammans då med våra fackliga parter, HRF, Hotell- och restaurangfacket, Unionen, Kommunal i samarbete med Prevent. Och Prevent är en ideell organisation som ägs av de centrala parterna, Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Som har till uppgift att informera och utbilda i arbetsmiljöfrågor men också att ta fram verktyg och stöd till arbetsmarknaden i arbetsmiljö. Och ett sådant stöd då kan exempelvis vara en webbutbildning. Och vi på Visita hade sett och eller uppmärksammat att det fanns ett behov av kompetenshöjning i de här frågorna. Och också en efterfrågan från branschen, från företrädare att vi vill inte vara den här fula ankungen som vi pratade om i
början på dagen här, utan vi vill få till en attitydförändring. Det här tog vi upp med våra motparter i vårt arbetsmiljöråd, besöksnäringens arbetsmiljöråd BAR. Och det här välkomnades givetvis av våra fackliga parter, och tillsammans så gick vi då till Prevent för att få hjälp att ta fram någon form av verktyg då för att jobba med de här frågorna och ge stöd till branschen. Vi hade två tidigare webbutbildningar som vi hade gjort tillsammans med Prevent. Bättre vardag, som handlar om arbetsmiljö och systematiskt arbetsmiljöarbete. Men också Säker vardag, som tar sikte på säkerhet på arbetsplatsen, hot och våld. Som vi också hade vunnit pris för 2013 på en internationell konferens. Och med den ryggen så vill vi fortsätta på den här vägen med webbutbildning. Eftersom det är ett bra sätt att nå ut till branschen. Man behöver inte skicka sina medarbetare på kurs till Stockholm och lämna arbetsplatsen, utan varje medarbetare, chef, skyddsombud kan ta del av utbildningen på plats 24/7. Den fanns alltid där och var uppskattad av våra medlemsföretag och skyddsombud också, att det var ett bra sätt att jobba på. Framtagandet av den här utbildningen föregicks av en studie där man då tittade på vilket behov som fanns, och det hela projektet då tog cirka ett år och lanserades då i oktober 2016, ett år innan MeToo öppnade dammluckorna. Det är AFA, försäkringsbolaget då, som hanterar våra kollektivavtal och försäkringar som har finansierat det här projektet och landade på en kostnad på 2,1 miljoner svenska kronor. Den här utbildningen syftar till att ge kunskap om vilka krav man som medarbetare kan ställa på sin arbetsplats. Vad kan jag förvänta mig av min arbetsplats? Vad är en schysst vardag? Den är också tänkt då att ge kunskap i hur medarbetaren kan agera om hen eller någon kollega blir utsatt för kränkningar eller sexuella trakasserier. Och gentemot arbetsgivaren då så ger den då kunskap om vilka krav som ställs på arbetsgivaren i organisatoriska och sociala frågor. Hur arbetsgivaren ska agera om kränkningar och sexuella trakasserier förekommer. Och hur arbetsgivaren ska arbeta förebyggande och i samverkan. Och det var väldigt viktigt för oss parter att vi ville ta fram en produkt som kan höja kompetensen. Ge arbetsgivaren stöd, vilka skyldigheter som finns. Hur man kan jobba förebyggande. Och det var väldigt viktigt också att vi fick till något som man också kunna använda tillsammans på arbetsplatsen, så att man kan jobba med de här frågorna gemensamt. Och målgruppen då är alla arbetsgivare, chefer, medarbetare och skyddsombud. Och utbildningen uppdelad i två delar, där det finns en allmän del som riktar sig till alla medarbetare och en fortsättningsdel som tar upp då kraven på arbetsgivaren. Och där tanken är också att skyddsombud ska gå den här delen. Och man får avlägga prov när man har gått den här en timmes långa utbildningen. Och därefter får man då ett diplom. Den här är framtagen för besöksnäringen. Men den används också i andra branscher. Och andra företag har tagit in den här i sitt eget utbildningssystem. Exempelvis Svensk Bilprovning använder sig av den här utbildningen. Så vi vet att den också används i andra branscher. Och jag har också förmånen att få berätta om den här utbildningen på Älvsjömässan i Stockholm. Där andra branscher då kommer för att lyssna. Och där vi har förstått att det finns ett intresse även utanför besöksnäringen för den här utbildningen. Vilket är väldigt roligt. Innan jag kommer in på vad vi vill göra här nästa, så tänkte vi att vi visar två delar från utbildningen
Ska vi göra det först eller vill du lägga till någonting kanske innan? Ska vi visa först? Det låter bra. Hör ni mig? Ja. Annika Edvent heter jag. Jag kommer från Unionen. Fackförbund i Sverige. Sveriges största organiserade tjänstemän i privat sektor. Och på det här området så har vi ju chefer. Vi har hotell- och platschefer, receptionschefer och kontorspersonal. Så att vi organiserar ju väldigt många av de här som ska vara bärare av de här värderingarna och den här kulturen som gör att vi inte har några sexuella trakasserier på vår arbetsplats. Så vi kommer visa både en film från arbetsgivardelen med arbetsgivarens ögon och en från den anställdas ögon så att säga. Du som är chef och ledare har ett särskilt ansvar i att arbeta förebyggande så att kränkande särbehandling och sexuella trakasserier inte ska inträffa. För att kunna arbeta förebyggande mot kränkande särbehandling och sexuella trakasserier behöver du visa, i ord och handling, att du och arbetsgivaren inte accepterar kränkningar och sexuella trakasserier på jobbet. Om du inte lever som du lär så förlorar du i trovärdighet och auktoritet. Du ska också visa att du och arbetsgivaren tar dessa problem på allvar. Att vid arbetsplatsträffar regelbundet ta upp er policy mot kränkande särbehandling och sexuella trakasserier är ett bra sätt att påminna om vad som gäller på jobbet. Diskutera tillsammans med dina medarbetare om vad kränkande särbehandling och sexuella trakasserier innebär och på vad olika sätt det inte är okej, som att det är olagligt, oetiskt, innebär ett personligt lidande, skapar ett destruktivt arbetsklimat, är dålig reklam, etc. På så sätt kan den generella medvetenheten höjas och alla med tiden blir mer observanta på hur man uppträder mot varandra. Under de enskilda medarbetarsamtal som du genomför med dina medarbetare bör du också ta upp dessa frågor. Då får du också viktig information inför ert systematiska arbetsmiljöarbete. När du introducerar nya medarbetare är det jättebra att tala om policyn och vad som inte är acceptabelt på jobbet. Ta gärna upp frågan om någon är intresserad av att vara skyddsombud, så medför sannolikt också det att fler personer kommer att vara observanta, bli utbildade och intresserade av att upprätthålla en god arbetsmiljö. Vi på Compass Group har tagit fram en broschyr för att förtydliga för våra medarbetare vad som gäller för att skapa en säker och schysst arbetsmiljö hos oss. Och när det gäller en schysst arbetsmiljö har vi denna broschyren förtydligat att vi inte accepterar någon form av diskriminering, mobbing eller annan kränkande särbehandling eller sexuella trakasserier på något sätt. Vi har förtydligat i denna broschyren också att om man råkar ut för någonting eller om man gör någonting som är kränkande på något sätt och vis så kommer vi agera på det. Och vi kommer inte vara sena med del utan varning eller erinran för ett olämpligt och kränkande beteende. I broschyren har vi också listat upp vart du ska vända dig ifall att du har blivit utsatt för en kränkande särbehandling av något slag. Vi vill värna om en dialog mellan chef och medarbetare. Så först och främst så ska du vända dig till din chef och berätta vad du har blivit utsatt för. Är det så att du känner att du inte kan vända dig till din chef, det kan ju vara din chef som utsatt dig för någonting, så ska du därefter vända dig till din chefschef som oftast är en känd person för dig. Eller att du vänder dig till vår HR-organisation. Kan du inte det så har vi också en whistleblower-linje, ett telefonnummer där du kan ringa och vara helt anonym om du vill, men berätta vad som har hänt och det kommer komma en signal till oss på företaget, till HR och VD för utredning av ärendet. Hur var ljudet? Var det lite burkigt? Var det bra? Det var kanske härifrån det lät avslut. Sexuella trakasserier kan vara... Sexuella trakasserier är en speciell typ av kränkningar. Det är nästan alltid kvinnor som drabbas och det är nästan alltid män som kränker. Sexuella trakasserier kan vara många olika saker. Gemensamt är att övertrampet inte är välkommet av den som drabbas och att du har med personens sexualitet och kropp att göra. När det gäller fysiska sexuella trakasserier
så handlar det om hela skalan från att någon rör vid din kropp på ett ovälkommet sätt som kan tolkas som ett sexuellt närmande, över ett tydligt tafsande, till sexuellt tvång och våldtäkt. Men sexuella trakasserier behöver inte innebära fysisk kontakt. Det räcker med att någon pratar om din kropp på ett sätt som har med sex att göra och som känns obehagligt. Att någon ger dig obehagliga, sexuellt anspelade blickar eller gester. Att man oombedd visar upp porrbilder i din närvaro. Att man använder förnedrande och sexuellt anspelande ord, som exempelvis ovälkomna sexuella skämt eller skällsord och sexuellt hotfulla uttalanden. Sexuella trakasserier i besöksnäringen förekommer mellan medarbetare, mellan chef och medarbetare och mellan gäst och personal. Många kvinnor som arbetar med servering på restaurang eller i bar berättar att det är relativt vanligt att gäster, i synnerhet i samband med alkoholförtäring, trakasserar dem sexuellt. Och många kvinnor som arbetar med att städa hotellrum berättar att de flesta som arbetat några år råkat ut för gäster som blottar sig eller gör sexuella närmanden när de ska städa deras rum. När gästerna är förövare är det viktigt att chefen och företagsledningen i såväl ord som handling visar att de stödjer den personal som kränkts. Ingen av våra anställda ska behöva ta kränkande kommentarer eller någon slags särbehandling av några gäster överhuvudtaget. Det kan ske i restaurangen när man serverar mat, serverar drinkar. Det kan också ske vid reception när någon checkar in. Det kan även ske för de som städar hotellrummen när de kommer in på ett hotellrum till en gäst. Om en anställd känner att man inte blir behandlad rätt av en gäst, vilket alla anställda är medvetna om, tillkallar man snabbt den närmsta chef. Kan vara närmsta chef på sin egen avdelning, kan även vara chef på en annan avdelning. Alla chefer är utbildade och vet hur vi agerar i sådana här situationer. Vi försöker alltid tala gästen till rätta till att börja med och se vad det är som uppstått. Känner vi att vi inte når fram till gästen har vi även rätt att avlägsna gästen. Det är vårt hotell. Vi bestämmer vilka gäster vi vill ha på hotellet. Det är våra anställda. Det här är deras arbetsplats. Och det är absolut ingenting som vi accepterar att våra anställda ska behöva utsättas för i sin dagliga arbetsmiljö. Tyckte ni? Väldigt bra. Ja. Men som du pratade om innan Lina, så är vi i Unionen kommunicerade den här till alla våra arbetsmiljöombud i alla branscher när MeToo kom. Och den går ju att använda på andra branscher förutom besöksnäringen också. Och den är väldigt bra på så sätt att den tar fasta på just de här konkreta beteendena. Att bara prata om sexuella trakasserier eller kränkande särbehandling blir för diffust och man måste konkretisera beteenden, och det gör den här filmen på ett väldigt bra sätt. Precis, man kan ju säga det att det är dels den här animerade filmen, men också då skådespelare som helt enkelt spelar upp olika scener. Också en interaktion av användaren där man får då svara på frågor, förutom då det här provet på slutet. Och även intervjuer, både med medarbetare, skyddsombud och företrädare för arbetsgivare. Vill du säga något mer? Nej. Nej, men jag tänkte bara passa på att göra en referens, jag har klurat på den hela dagen. Det här är ju ett svanägg som man kan implementera på alla andra branscher. Mycket bra. Ja, precis. Men det är en bra början, men vi måste ju ta det här vidare. Och vi på Visita, efter MeToo-rörelsen drog igång, så vill vi själva som arbetsgivarförbund visa på att vi tycker att de här frågorna är jätteviktiga, och startade själva då ett upprop, hashtag nolltolerans, där våra medlemsföretag får möjlighet att skriva under på att man är en arbetsplats fri från kränkningar och sexuella trakasserier. Och då får man också då ett klistermärke att sätta upp bredvid sitt Visita-märke som man då har på dörren, som visar på att man också är medlem i Visita. Vi
har du också under året åkt runt och föreläst runt om i landet i olika då, sammanhang, föreläst om arbetsgivarens skyldighet att sätta stopp och att förebygga det här. Och vi märker ju att det finns ett oerhört intresse för just det här förebyggande arbetet. Hur ska vi göra? Vi har ju till uppgift som arbetsmarknadens parter då, eller vi som parter då, att också förvalta den här filmen och marknadsföra den bättre. För ibland när man kommer ut så vet de inte om att den finns. Det är ju såklart, den kan liksom inte bara finnas på Prevents hemsida utan den måste ju också användas. För vi tycker ju att den här är fasansfullt bra och ska tillämpas. Men vi har också under hösten inlett diskussioner om hur vi kan jobba vidare. Vi behöver analysera, är det här ett tillräckligt bra verktyg? Behöver vi skruva åt filmen på något sätt? Kanske inte göra en helt ny webbfilm, men kan vi ta det här vidare? Kan vi hjälpa våra små företag att jobba mer förebyggande? För filmen, eller utbildningen, tar ju sikte på hur ser regelverket ut? Det ska finnas riktlinjer och rutiner och du ska jobba med aktiva åtgärder, men hur gör jag det när jag är ett litet företag med kanske mindre än 5 anställda? Du som ägare och arbetsgivare står med händerna i grytorna och jobbar liksom i köket med det här och kanske inte har så mycket tid för det här. De kanske behöver mer stöttning i hur ska jag ta tag i det här, hur ska jag i praktiken jobba med det. För stora företag som har sina HR-avdelningar, där blir ju det arbetet lite lättare. Helt enkelt. Så att vi behöver fundera och vi ska i november nu ha fortsatta samtal med Prevent för att se lite och bolla vidare hur vi kan helt enkelt som parter jobba vidare. Så, tack! Stort tack för det och stort tack igen till alla 4 exempel som har presenterats här. De kommer att utgöra bas för diskussionerna som äger rum efter paus. Jag lämnar